Vilka steg mot kvällens grill. Finns brusig som en stor fet häst. Ett litet tack, tack, tack på läppens dörr. Här har det livat som aldrig förr. Har du mysigt? Ja. Mm. Läser du? Nej, tittar också. Okej. Ska du inte städa med mig då? Det gör jag sen. Efter jag har läst den här året. Okej. Men då börjar jag städa. Ja, jag har flera. Jaha. Tror du hinner städa då? Det gör jag ju. Jaha, okej. Alltså, så säger jag så. Superlämmas ut tom snart. Okej. Kanon. Kanon. High five.